Vänster 4 minus. I höger 4 plus vid krön. I vänster 2. Höger 2 efter detta. Till vänster 3 plus 50. Höger 3 minus. Till vänster 3. Höger 2 öppna och nyper 3. Över krön och vänster 3 minus halvlång. Till höger 4 plus över krön. Till krön i höger 2 plus. Höger 2 plus 50. Vänster 5 över krön. Pass upp. Bro. Varning 100. Höger 4 över krön 40. Och vänster 5 minus över krön. Nyper 3 plus. Nyper 3 plus 40. Höger 4 minus över krön. Till vänster 4 halvlång. Nyper 2 plus. Nyper 2 plus. 30, sen, höger 3, vänster 3 plus, vänster 3 plus och höger 2 plus halvlång till vänster 2 minus, till vänster 2 minus, 30, höger 4 minus, till vänster 4 minus, till höger 5 minus över krön, nyper 3. Pass upp till vänster 3. Nyper 3 till vänster 3 i höger till vägskäl. Höger till vägskäl. 30. Öppen. Öppen höger sten inne här vi. Vänster 2 minus halvlång. I höger 4 minus till vänster 4 halvlång. Till höger 3 minus sten inne. Till vänster 4 40. Höger 3 30. Höger 2 halvlång här efter. Halvlång till vänster 3 plus 40. Till vänster 3 plus 40 och vänster 3 igen. Och krön höger 2 efter detta. 40 och höger 2 minus sten inne här efter. Sten inne på denna. Till vänster 2. Vänster 2. Oh. Vänster 2 40. Vänster 2 plus öppna och nyper minus över krön. Sten inne. Sten inne här framme. Nyp igen här. Höger 4 minus 40. Höger 3 minus 30. Höger 3 60. Vänster 5 minus till pass upp. Höger 2 minus här efter. Höger 2 minus till pass upp. Vänster 2 plus sten inne. Nyper minus. I vägskäl 80. Nyper minus här. 80. Höger 3 minus sten inne. Vänster 3, 30. Sen höger 2 plus. Till vänster 4 plus 30. Höger 3 plus är för lite krön. Halvlång till vänster 4. Till höger 3 minus. Till vänster 3 plus. Nyper minus. Nyper minus är 30. Höger 3 plus över krön 60. Pass upp. Höger 2 minus smalt här. Dum. Smalt dum. Höger 3 till vänster 3 plus 40. Krön i vänster 3. Kings 100. Bara ge runt. Vänster 3 100. Vänster 3 30. Pass upp. Trippelvarning. Öppen höger 1 till vänster 2. Vänster 3. Öppen höger 1. Bara trångt som fan här. Trångt som fan. Till vänster 2 över krön. Trångt mellan träd. 100. Höger 5 minus över lite krön 40. Vänster 5 i höger 4 minus 60. Ja. Höger 5 till vänster. Höger 4 över krön nyper 3. Till vänster 2 plus. Till vänster 2 plus efter. 30. Vänster 2 smalt. Vänster 2 smalt. Och höger 2 efter mål. Där ja. Snyggt. Att vi alla gått på rätt så. Oh, ja, jävlar vad nära vi snurrade. Så in i. Bra åt helvete vad nära det var. Ja, härligt. Fy fan. Jävla strö. Helvete vad vi åkte på något ställe. Känna, känna. Ja, oh, det är en jävel. Fy fan, det var roligt. Oj, oj, oj.